Och panelen tar vid, de har redan börjat lite lätt. Idag sitter här Göran Greider, Dala-Demokraten. Förtroende ökar så starkt. Det beror ju mest på att han ser så förtroendegivande ut och så trevlig ut. Och det är han, tycker jag, och pratar med sina europeiska kollegor. Ja, säkert med Hollande. Men, ja, men det klart, när hon talar så är det nästan bara utbildning. Ja, det där, och då det kan alltså, inte det bara finns, sätta jo, folk det är sant, i skolan. Det finns väldigt en tabu. Det finns en offentliga sektor. Inte alla, men en stor del. Nej, men jag... Ja, att det granskas också, att det prövas också. Ja, men det är nog ganska bra att det blir en diskussion om vad det ska vara. Men så tycker jag att han uttaget inte ska ägna sig åt den debatten. I Malmö, och han bör se till att aktivt lyfta ur den ur Malmö-kontexten. Ja, istället så eldar han på. Det skiljer väl 2-3 år om man gör man så här. Man ser trots allt skillnad på en 75-åring och en... känner att det finns någonting här som inte är bra. Jag tror dessutom att alltså, utbildningssatsningar är allt syftet liksom, så kort som möjligt finnas i den här branschen alltså och försvinner en del kommunala. Så att jag tror att det här det fastnar i detta privat eller offentligt. Nej, det där problemet ska fastna, ligger, menar jag. Det... Så länge inte kommunerna är villiga att satsa de pengar som behövs. Jag tror att det ser fel. Alltså, Billström har ju ett sätt att prata och resonera som är väldigt fyrkantigt. Tala ett sätt att tala om politiska frågor som faktiskt inte så många politiker har överhuvudtaget. Nej, hon har en värme minera under överskådlig tid. Ja, det är lite Einfolk, just att ställa sig upp på en scen och uppföra hans manifest. Vem kommer gå på den här teatern? Men det är väl, alltså, ingen, det är väl ingen reading det frågan om? Men jag är ju lite rädd för att man bara säger så här, nu ska vi känna. Nej, men jag tycker Brecht tvärtom. Gäller här. Brecht, distansering. Den här självutnämnda yttrandefrihetsmartyren Julian Assange som nu har förlorat all trovärdighet genom att lera sig med... Ja, men alltså det blir ju lite grann inte Stockholmsfixerat, men Sverigefixerat. Som han nu lyckas... Och antifeminismen också är väl... Det är väl men som du säger, varför skulle Storbritannien i sådana fall inte lämna ut honom? Jag tycker att han... Det finns ingen begäran och Storbritannien... Men det är klart att... Vi har konkurser också i det här fallet, kan jag säga. Att man känner att det är där man har tappat marken emot alltså, regeringen. Spelar det verkligen högt där? Alltså, att det är... inte att detta är bra, men jag tror att... Jo, det tycker du. Ja, Juholtz. Jag vet inte riktigt, men mitt i kaoset klasskamp eller något som han försökte... Nej, men alltså, problemet är att... Okej, i borgerligheten. Jag tycker inte det. Nej, jag förstår det. Jag håller med. Han går ner i arbetstid eller sådär. Ska inte betraktas som någon förrädare mot men vi har ju det grundläggande... Och som stöttar en välfärdssektor. Är det någon som säger emot det här? Alltså, du tänker motsatsen, säger jag än en gång. De ser ju framtida möjligheter här att få en regeringsplats. Ja, det är väl det. Så är det. Men tråkigt. Bensinskatten till exempel fanns ju inte några höjningar i deras... Det där är ju beskrivna Reinfeldt också. För jag tror inte det är möjligt att gå tillbaka till en icke-vinstdrivande vård. Men då får han problem också. Det politikernas uppgift till att inte gå snett, för att om vi sopar under mattan så kommer det tillbaka med en förfärande kraft. Jo, men det måste diskuteras förmodligen. Och han kan framstå som den enda politikern som är... Ja, men alltså de etablerade... Finns liksom, man kan intervjua människor som det har åsikt... Alltså, det håller inte. Nej, men ingen total rättvisa i vad vi bevakar och inte bevakar. Men, nej, men alltså, det finns omedvetenhet. Ja. Det är väl det man har försökt, nej, men jag tycker inte. Man har suttit bara så här... Förarlösa drönare, bombar... psykologi här. Vi vet inte vad som hade hänt i andra fall. Det låter som att jag försvarar regeringen. Det gör jag inte, men man måste våga tänka om. Det finns idel stolligheter lite här och där. Ja, men du måste väl se att det har hänt någonting. Det har hänt någonting och det var ju fritt fall. Och även om jag vet, Göran, att ditt hjärta klappade lite grann för Håkan Juholt, så var det ju... Ja, nu ser vi ju alltså problemet är att... Fall. Varför är många fattiga? Det är ju därför att de inte har jobb och får en egen lön och försörjning. Nej, det är fel. Alltså, det handlar att det är det som man måste skjuta sig på. Ja, jag förstår att du blir upprörd, men det handlar verkligen... Förtroende över detta, va? Så han, det är uttalat att vi, nu tar vi hem vinsterna. Ja, de kände att de fick ett lyft av det här. Ja, men är det... Vi befinner oss hela tiden i den metadiskussionen och pratar väldigt lite om sakfrågan. Så att, jag tycker du pratar mer än någonsin om denna sakfråga och... sysselsättning och vi ska inte ha någon barnfattigdom. Det blir på något sätt man måste ha en ärlig diskussion. Det är klart man ska prata om volymer om det handlar om säkert föräldrarna valt bort, men ändå, det är typ det är jag tror att och det vet man ju från den här fallet. Han ledde under väldigt förnedrande förhållanden, så att det finns någonstans här som är... Men det är för en vacker teori det där, tycker jag. Svårt för oss republikaner nu. Hon har liksom vunnit över den liberala ledarsidan. Ja, hon förröder den bas hon sitter på. Det är det. Lite
lite för sent, men det är bättre. Gustav V dog ju. Vad var det? Syftet med den här filmen är inte att sänka Göran Greider eller att få någon att tycka illa om honom. Du har just sett alla de gånger Göran Greider har avbrutit någon när han har varit gäst i Godmorgon Världens panel i P1. Det är inte ett urval, det är allt, och alla program ligger på Sveriges Radios hemsida så du kan gå in och lyssna själv. För ungefär 10 år sedan lade jag märke till att kvinnor som jag känner, helt oberoende av varandra, sa att de ofta blev avbrutna. Det kunde vara på jobbet, i föreningar eller på middagar, och ibland hade jag faktiskt varit med själv. Jag funderade lite på det där och tänkte att ja, alla blir väl avbrutna, men det sker väl ungefär lika ofta. Men sen tänkte jag ett steg till, för jag kände ju de här kvinnorna och ingen av dem är korkad, så det kan ju vara så att de faktiskt har något. Jag började räkna och det visade sig att Göran Greiders beteende fanns överallt. Jag ska vara ärlig mot Göran Greider, för faktum är att han har mött 13 kvinnor och 8 män under programmen. 62,5% fler kvinnor alltså. Så om man ska göra en schysst jämförelse så måste vi höja männens siffra med lika mycket. Och då blir det 24 avbrutna män. Och det är faktiskt så det brukar se ut i mina mätningar. Det brukar gå ungefär 3 avbrutna kvinnor på 2 avbrutna män. Det är många som inte gillar Göran Greider, och när jag bestämde mig för att göra den här filmen så var jag lite orolig på att folk skulle fundera och tänka mer på honom som person, hånskratta lite och försöka avfärda honom som någon slags gubbe, men det är alltså inte syftet. Jag har aldrig träffat Göran Greider, men jag tror faktiskt inte att han är någon elak person. Jag är bara säker på att han vet inte hur hans siffror ser ut. Men, och då är frågan, vet du hur dina siffror ser ut? Förmodligen är de inte särskilt mycket bättre. Därför att du har vuxit upp i precis samma värld som Göran Greider har.